som en potatis. Rund og gul, vår potatis, yay! Vi er jättekul. Vi rullar fram i spinn och skoj. Vår potatis, yay! Vi är jätteskoj. Vi tar vår lovbil ner till vår klubbhus. Vi håller ihop. Ha vårt ro, potatis! Som en potatis, rund och gul. Ja, vi är sväng i vår potatis, yay! Ja, det är sväng i vår potatis, yay! När grundades potatisdalen? För länge sedan. Spike? Va? Johnny, det var inte jag. Säkert, jag lovar, det var inte jag. Ja, ja. Kan någon säga vilket det vanligaste arbetet är här i dalen? Cirkus! Hörrni barn, jag vet att det är sista dagen före lovet. Fantastiska akrobat. När han snurrar som ett hjul är han fenomenal. Och här har vi söta Puff. Hon har fula tre. Genom ringar hoppar de och dansar, det kan de med. Titta nu på Spike och Spud. De dansar inte jättebud. Nej, de flyger genom sky. Men ibland så tappar de varann. Damer och herrar, här och nu. Damer och herrar, ja just du. Potatiscirkusen, potatiscirkusen. Du är bäst i stan. Och jag skulle vara berömd lindansös. Berömd lindansös, du. Sluta nu, Lampi. Det är ett utmärkt val, Lolly. Jo, visst är det. Jag skulle klara det. Titta! Det där gjorde du bra, Lolly. Jag har aldrig sett något liknande. Inte jag heller, förutom clownerna förstås. På den förra cirkusen. Det gör inget. Jag vet att jag är klumpig nu. Men ändå... Vem kunde räkna roten ur alla potatisar som bor i västvärlden delat med 13 slaggar? Kan du räkna ut det på svarta tavlan? Kliv fram bara! Bara kliv fram! Kliv fram! Kliv fram! Kliv fram! Se det världsberömda flygande vildkärlis! Se lejon och tigrar och björnar! Och se sagolika Lolly Lindan söta transdörrning. Ja! Bra! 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 Ja, bra! Lolly, skolan är slut! Sommarlov! Härligt! Men Lampi, skolan är väl inte så trist? Inte ett långt lov heller. Vad ska du göra, Lampi? Vad tror du? Gå på cirkus! Ja, jag kommer vara där varje dag och varje kväll också. För jag ska vara med. I vad då? Cirkusen! Jag ska vara med i cirkusen. Jag ska vara lindansös. Man blir inte bara med i en cirkus. Kom så går vi till klubbhuset och kollar kassan. Vi måste köpa biljetter. Någon måste ju vara med. Annars får det ju ingen cirkus. Eftersom det finns en så ska jag vara med. Vad
Vad ska vi göra nu när den här clownen slutar? Du får väl hitta ni. Ha, var hittar man en clown som vill jobba dygnet runt för löjligt lite pengar och bara grönt till mina? Prata lite högre då, jag hör ju ingenting. Jag lovar dig, clownen är svårt att hitta. Åh nej! Vad var det? Jag tror att vi har hittat vår clown. Lilla flicka, skulle du vilja vara med i cirkusen? Menar ni verkligen det? Tror du han skulle ljuga söt oss, va? Vi behöver en ny clown, vad säger du? Men jag vill vara lindansös. Det är jobbet upptaget av mig, inte sant? Visst. Alla måste vara någonstans, så nu så här vill jag att du ska göra. 25, 50, en krona, 1,50, 2,50. Räcker det? Visst, 25 öre inträde och sen 1, 2, 3, 4. Men vänta nu, vad är Lolly? Hon var här nyss, eller hur? Lolly! Lolly, var är du? Lolly! Vad är du? Kanske, om hon kände att hennes vänner inte tog henne på allvar. Vi måste hämta henne, kom! Den här vägen, varsågoda! Sådär ja, varsågod framåt, bara fortsätta! Det här är ju toppen! Ja, men var är Lolly? Var är hon? Hon är ganska pinsam faktiskt. Så där får hon inte se om Lolly. Det har du rätt i. Nu tar vi henne härifrån. Hoppa Lolly, hoppa! Då kan inte det för högt. Ja, inte nu längre. Lolly, kom hem. Sluta, ni förstör mitt nummer. Försvinn din clown. Alla går igenom en klumpig. Visst, och vi tycker om det ändå. Jag menar,
Det är därför vi tycker om dig. Verkligen. Vänta, vi vill bara tala om att på grund av det där otroliga numret har vi röstat fram det till chef för Glamrakåren. Potatis gäng, ja det är sväng i vår potatis gäng.